Nu ska jag upp och titta på en superhäftig vindsvåning. Tjena. Det är en kund som jag träffar uppe på Continental som hade planer på att köpa där uppe. Och kanske gör det om jag säljer den här lägenheten riktigt dyrt. Wow! Hur högt är det? Jag tror att man kan, om man blir depressiv på en, hoppa ner och ta livet av sig. Det är så fan. Gästrum. Ja. Och här kan man gå ut och stå och glo på en fantastisk utsikt. Oj, oj, oj. Ja, du har ingenting som stoppar utsikten direkt. Och här har vi Narcissus-rummet. Ja, men perfekt. Det kan man säga så kallt så många gånger. Ja, man tror att man... Det är för dig och mig. Ja, man tror att aldrig var det så här. Tjenare, tjenare! Tjenare, tjenare! Vi stannar här en stund. Mm. Okay? Ja, så kan vi så titta på varandra. Så kul. Tack för bra material. Kan man kompis borsta tänderna? Ja, verkligen. Perfekt. Och kompis bidé. Ja, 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 den är så jävla schysst. Den måste vi göra. Eller hur? Du bidé, jag bara... Va? Fan, vad schysst. Nu ska man sitta och prata där. Fan, vad julabänken. Det här var ju så förr i tiden. Du kommer in, det är 9 meter upp till taket, det är väldigt stort ljus. 2 sovrum, så det här är lägenhet för någon som vill lyxa till det ordentligt. Inte helt enkelt att sälja, men cool. Grym! Vilken våning. Ja. Den är inte helt enkelt att prissätta på det sättet. Har du tänkt någonting själv på priset? Ponera att jag skulle säga runt 30. Ja. Och sen då utifrån ideologiska skäl, som sosse vill man ju vara givmild, så säger man lite under då, säger 29. Jag menar, om det är 28, om det är 29, om det är 32, det kanske inte spelar så stor roll, för en köpare på den här lägenheten är, de har de pengarna i alla fall. Kunder har ju redan en del i mina register som söker specifika lägenheter. Så det är ganska tacksamt att få ringa upp dem direkt och så säger man, nu har jag en lägenhet som matchar för dig.